3 har nu påbörjats. Va? Am I right? We're underneath the waterfall. Ja, nej. We're underneath the water, that's right. And we're soling here. Am I right, Oliver? Nope. I knew it. Dag 3 har börjat. Vadå? Du sa just det. Jag vet. We're underneath the water. Dag 3 har påbörjats. Oscar. Hur känns det, Viktor? Hur känns det? We're underneath the waterfall. Oh my god, yes. That's true. Vad tycker du om det här, Oliver? Fuck you. Det är mysigt alltså. Nej. Jo, det är det. Kolla tanten. Jag säger att vi ser lite coola. Jo, jag gör det. Ska vi döda honom? Ja. Det tycker jag. Jag är ledsen. Season greetings from the Anderson Brothers. Happy New Year! Oh god damn it. Nu är vi här i julen och det är sommarnärmare. Tänk dig hur de i Sverige har det just nu. Snöigt, kanske till och med regnigt, kallt, blåsigt och så jackor på sig. Ja. Och här sitter vi och bara tänker på hur hemskt de har det där. Bakom. Alltså vi har kul. Bakom. Nu är vi på rummet och gör ingenting. Nu ska vi gå och äta. Igen. Mitt turk. God dagens. Nu går vi tillbaka i rummet. Nej. Det är lördag idag. Och det betyder att det är pooldag. För vi ska bada vid en till pool nu för fan. Är det dags för pooldas? Nej. Tillbaka i poolen igen. Tillbaka upp i röv igen. Här ligger bröderna planka. Där är bröderna två. Olli, titta hit. Oliver! Olli! Nu jävlar. Igor Robert, ska du gå tillbaka i rummet? Ja, hej då. Hej då. Och tappa inte mitt kort.
vänta tag, måste jag ha ditt kort också för att komma in i vår tur? Ja. Tänk dig att jag gott lite, du kan ge mig ditt kort. Ja visst. Vad händer Viktor? Jag lyssnar på en bok och alla stör mig. Vadå stör dig? Det gör inte jag. Nej precis, det ser man inte heller. Schysst hatt. Ja Oliver, nu ska jag gå till Viktor. Vi ses. Ja. Kommer. Slipper volley. Ja precis. Vad skönt det ska bli. Fy fan. Olli. Ja. Hur fan kom du hit? Jag flög. Okej. Okay. Olli får sitta i skavbron för att vara en stygg jävel. Vi sitter och kollar på Little Britain. Yeah. Vi har ätit. Och vi har varit inne hos Viktor. Men det var intressant så vi har inte filmat det. Vi ska gå till Bobby Lobby. Och göra något. Me too. Cut that. Cut, cut. Cut. No. You got a friend in me. Katten är typ rädd. Och har AIDS. Olli, ska du också sjunga? Vi måste ju hit och köra Airfockisen. 30 pund, 6 tokens, 5 euro. 6 tokens, det blir ju rätt så lite, det blir 6 gånger 4. 12 gånger 2, 24. Ja, 24 tokens blir ju jävla mycket. Ja, men det skiter vi kör ändå. Ska vi köra med 24 tokens? Ja. Alltså, finns det ingen som kan filma oss? Först stoppar vi in 200 pund och sen så säger vi till mamma och pappa att de ska komma och filma. Men varför det? Det är waste med pengar. Ja. Fast det spelar ingen roll, vi är ju på semester. Ja exakt, men stoppa ner kameran i fickan eller något medans. Jo, det kanske är. Du kan ju filma och köra med en hand. Det är omöjligt. Omöjligt? Ja men jag måste ju ha koncentration. Men vad fan kommer köra? Ska vi köra? Okej. Okay. Är du säker? Ja. Nej, men kom. Okej. Okay. Alltså tänk så stoppar vi in 200 pund och så säger du får inte använda pund. Sen kommer du ut och strimlar och pund. Ja precis såhär pappersstrimlar eller ja, whatever. Får inte använda denied. Ja. Ja men kom. Och nu jävla Olli, nu kör vi. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Ja just, ja just det fan. Jag har inga pengar med mig. Men jag har 20 cent. Jävlar vi kan skaffa mycket. Ja men ja. Plånboken. Vilket av dem faktiskt? Jag tror den ligger i mina shorts. Kanske. Liksom vad fan, vad händer nu? Ska vi gå på pengajakt? Yep. Tror du ens det är värt det? De kommer säkert säga nej, vad fan, har ni slört 200 pund i onödan? Ja, men då blir jag på arga tag. Och så blir jag... Ja, ja. Jävlar, smör. Wow, smör. Spring! Oliver, vad gör vi nu då? Hämta pengar och sen spela med det här och... Lite Olli, dansa Olli. Jag ska till bi, bi, s, bla, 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 bi, bi, mi, f, bla, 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 mi, mi. Va? Nu går vi tillbaks till lobbyn för att spela Air Focky.
Oh my god. Epic passage till palats skiten. Jag tror vi har varit här förut. Vi har inte varit här förut. Jo. Sådär. Nu ska vi köra airhockey. Ja. Har du bra hockey? Ja. Vad fan? De har tagit vårt airhockey. Ja. Maskinen kunde inte ta 200 egyptiska pund. Ja, men det stod ju att 100 var max. Ja, pojkar och flickor. Idag hände inte ett skit, så du får dricka ur den här och säga att det är slut för idag. Så det får bli mer skit imorgon, tycker jag.